Nu har jag tagit ut mitt parasoll. Och nu är det börjar bli lite varmare. Så ja. Jag ska vara här ute en stund till. Det är så härligt blått i himlen idag här. Faktiskt.
det är fint väder ute idag. Och om en stund när jag kommer tillbaka så ska jag skrubba min... jag tänkte jag skulle skrubba mina stolar. Jag har ju gjort rent den där. Vi hörs om en stund. Stolarna, de var ju full med skit. Både stolarna och bordet. Så nu ska de ju torka. Så får vi väl se sen när de blir torra. Sitter jag här inne och så vi hörs om en stund när de blir torra. Hej. Tills stolarna blir torra innan jag kan vara ute. Så vi kan ju sitta här inne och prata en stund. Så ja. Jag är nöjd med att stolarna var skitiga, fågelskit och allt det där. Så att just det. Glöm inte att om ni har ut era möbler ute, så glöm inte att göra rent dem. Med klorin går ju också bra. Och även går, jag vet inte om golvrenmedel gör något på stolarna, men jag tog klorin och får bort allt, så att vi får väl se när det är när de blir rena. Ja, men nu ska jag ta det lite lugnt här, så vi får väl höra när de blir torra sen. Ja, och blir det. Nu ska jag kolla på Petson och Findus, så hörs vi om en stund. Hej. Och glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal, ni som inte har gjort det. Och klockan. Och tummen upp. Så hörs vi om en stund. Och det var här jag hennes hjärta.
sen dig. Det är rosor som jag skickar, kanske skynda på ditt svar. Idag kom det ett brev där hon då skrev: så tack för alla rosor och tack för alla brev. Men sluta kritisera mig, vår kärlek är för sked. Nej, aldrig, aldrig flyttar jag från min nationens land. Nej, vill du ha mig på, du tar dig hit till Hudiksvall. Då köpte jag mig en biljett och for till Hudiksvall. Vad spelar det för roll när mitt hjärta står i brand? Jag har cola. Jag har Ramlösa. Jag har choklad, två olika choklad och sen en sån här. Ni vet vad de här är för något. Det är en sån här dricka som är med citron. Det är inte citron, det är apelsin. Ja, är den här. Så, ja. Det är det jag köpte igår när jag nu har jag tagit ut mitt parasoll. Och nu är det bara bli lite varmare. Så, ja. Jag ska vara här ute en stund till. Det är så härligt blått i himlen idag här. Faktiskt. Ni får väl se om det torkar, men jag tror att det ska torka i alla fall, så jag hoppas att det hinner att torka innan jag sätter ihop det här filmen. Men vi får väl hoppas. Så nu är ja, de vi hörs stund. Om nu har jag känt att de är torra. Så ja. Så nu är de torra i alla fall, så ja. Men vi får väl höra oss i nästa video. Hej då. Så var denna saga slut.